Jag tror jag skrev till henne. Jag minns inte vad. Men sen så började vi typ prata på Facebook. Jag trodde bara att det var en kul grej typ. Hur du är hade inte varit konstigt om du var en oerfaren 13-åring. Hej då, puss. Hur tränar man på att vara sårbar?